Hallå, välkomna till Swedbank och den här sändningen som ska handla om den senaste upplagan utav Swedbanks konjunkturrapport, Swedbank Economic Outlook. Och idag, jag har med mig två gäster och jag vill börja att hälsa välkommen till Mattias Persson som är Swedbanks chef för makroanalys och tillika chefekonom. Hej på dig! Hej! Och så har vi med oss på telefon direkt från Malmö, Pernilla Johansson som är seniorekonom på Swedbank. Hej till dig också! Hej, hej! Ja, jag tänkte vi skulle börja med pandemi. Vi pratar ju det hela tiden. Den pågår ju fortfarande internationellt och man kan väl säga att smittspridningen är fortsatt hög. Men samtidigt så har ju industrin och världshandeln utvecklats väldigt starkt. Mattias, hur ser du på den globala konjunkturen framöver? Ja, men det stämmer ju. Industrin har lyckats hålla uppe produktionen väldigt väl och det gäller globalt. Och världshandeln är faktiskt nu större än vad den var innan pandemin. Och det finns tre viktiga drivkrafter till den starka konjunktur vi ser framöver. Det är vaccin och vaccinering. Det är en expansiv ekonomisk politik. Men det är också världshandeln som är viktig för att hålla uppe den här höga konjunkturen. Vi bedömer att den globala tillväxten i år hamnar runt 6%. Och det är en upprevidering från 4,7% förra året. Vi ser också en stark utveckling i USA. Där man har en expansiv finanspolitik, en expansiv penningpolitik. Och där reviderar vi också upp tillväxten till nästan 7% i år. En stor upprevidering. Även eurozonen kommer att växa lite senare än USA. Därför att vaccineringen går något långsammare. Men man kommer också att växla upp senare under året. Och vi tror att vi kommer att se en tillväxt på euroområdet på runt 4%. Vad innebär den här utvecklingen för inflationen och räntorna framöver? Ja, det ser ju stark tillväxt och det kommer också spilla över på inflationen på global nivå. Det kan man se på flera håll. Och vi har också sett den närmsta tiden att långa räntor, framförallt i USA, men även i Europa, Sverige, Tyskland, har kommit upp något. Det finns en inflation som kommer att öka, men det är framförallt temporära effekter som gör att inflationen lyfter. Det finns flaskhalsar i produktionen, en del insatsvaror är det brist på, samtidigt som vi ser att råvarupriser är på väldigt höga nivåer. Så det finns temporära effekter som kommer att lyfta inflationen. På lite längre sikt tror vi dock att den kommer att komma tillbaka igen. Det är ju jättefokus på vad händer med viruset framöver. Hur lyckas vi med vaccineringsprogrammet? Hur påverkar den här osäkerheten den ekonomiska utvecklingen framöver? Ja, det här är naturligtvis den största risken vi har. Men också den viktigaste ingrediensen för att faktiskt få till stånd den här starka konjunkturen vi ser. Vissa länder har vaccineringen gått snabbare. Här i Europa, ja, men den pågår, men det går lite långsammare. Vi bedömer att vaccineringen i stort sett i Europa kommer att ha vaccinerat merparten av befolkningarna till någon gång efter sommaren. Samtidigt har vi i Europa en varmare klimat. Det tror vi, som vi såg förra året, att det kommer att bidra positivt på så sätt att smittspridningen blir mindre. Så därför tror vi att även om det är den största risken så pågår vaccineringarna och det kommer att vara viktigt för den ekonomiska återhämtningen framöver. Om vi tittar lite närmare på Sverige, Pernilla, det finns ju lite ljusglimtar trots allt. Vad finns det att säga om den svenska ekonomin? Man kan börja med att titta på ekonomiska indikatorer som pekar på att motståndskraften i svensk ekonomi här under den andra virusvågen har varit ganska bra. Och det som Mattias pratade om här, att det är högtryck i den globala industrin, det där är ju också något som gynnar svensk ekonomi. Även om de mer kontaktnära branscherna såklart har det tuffare. Och tittar man, blickar man lite framåt här och talar om utsikter, då är det klart att vi ser bättre globala utsikter. Det spiller ju också över på svensk ekonomi. Och det Mattias nämner här om tillväxten i USA, det där kommer att ha en direkt påverkan på svensk export. Och faktum är att USA faktiskt har blivit den största exportmarknaden för svenska tjänster här under pandemin.
Så det är en viktig drivkraft i svensk ekonomi, även om vi också ser att hushållen har det relativt gott ställt, har sparat mycket under pandemin och också kommer vara en drivkraft här i för svensk ekonomi framöver, som vi räknar med växer med ungefär 3,5% i år. Det pågår just nu mycket debatt i samhället, och då tänker jag främst på den svenska arbetslösheten som är väldigt hög i jämförelse med andra länder i Europa. Hur ser du på den? Finns den så att säga geografiskt eller är den branschinriktad mer? Om man börjar lite mer generellt så steg arbetslösheten i samband med pandemin. Samtidigt har även arbetsmarknaden faktiskt överraskat positivt här under andra vågen. Och vi har inte sett någon ytterligare stigning, utan den har faktiskt börjat komma ner. Och det är också vad vi ser framför oss här, att i takt med återhämtningen så tror vi att den sjunker ganska snabbt ändå och når drygt 7% i slutet av nästa år. Men här finns det ju skillnader som du är inne på. Olika grupper till exempel, och ett orosmoment på svenska arbetsmarknaden är ju om långtidsarbetslösheten biter sig fast på en hög nivå. Vi ser också betydande skillnader mellan olika regioner som hänger ihop med att olika branscher har påverkats olika av pandemin. Det är framförallt i storstäder och i regioner som har gränshandel med Norge där vi har sett att arbetslösheten har stigit mest. Däremot om man tittar på mer industritunga regioner som vi ju är vana vid, brukar drabbas ganska hårt av ekonomiska kriser. Där har vi faktiskt i vissa fall sett att arbetslösheten har fallit, och det hänger ju ihop med den här starka industrikonjunkturen som vi har sett. Om vi tittar på bostadsmarknaden, man kan veta annat än säga att den har varit otroligt motståndskraftig. Priserna har ju bara skjutit i höjden. Hur ser framtiden ut för våra bostäder? Ja, bostadspriserna har ju ökat markant under pandemin. Och förklaringarna till det är flera. Vi har fortsatt låga räntor, och det kommer vi ha också framåt över prognosperioden. Hushållen har fått, ser vi också framöver, precis som Pernilla sa, starkare disponibelinkomster. Man har sparat mycket under pandemin. Och man efterfrågar också större yta, därför att vi jobbar kanske mer hemma och kanske också trädgård. Så att det har varit en stor ökning och efterfrågan på bostad. Vi tror att det kommer att fortsätta, men i takt med att konsumtionen normaliseras, i takt med att allt fler vaccineras och vi går mot en mer normalt levande, så tror vi att huspriserna kommer att fortsätta öka, men i ett något långsammare takt. Runt 5% är vår bedömning för i år. Nyligen så presenterade regeringen vårbudgeten. Pernilla, hur ser du på den ekonomiska politiken framöver? Ja, men den ekonomiska politiken är ju expansiv här framöver, och det är också något som stöttar återhämtningen. Tittar vi på finanspolitiken så det som ligger i korten här i år, det är ganska mycket fortfarande krisåtgärder kan man säga. Det handlar framförallt om stöd till kommunsektorn för vaccin och vård och liknande, och stöd till företag som har drabbats hårt av pandemin. Och där gör väl vi en lite annan bedömning än regeringen, och tror inte att de här företagsstöden har så bra träffsäkerhet, utan här finns det en risk att de inte når företagen helt enkelt. Vi skulle också vilja se att man är lite mer framåtblickande och har lite mer framåtblickande satsningar. Så här bedömer vi att när vi tittar framöver här under nästa år, att det kommer att komma en hel del investeringar, och då handlar det om den gröna omställningen, men också om utmaningar vi har på arbetsmarknaden som jag nämnde här, bland annat med långtidsarbetslöshet och också en åldrande befolkning. Men vi tror att det kommer stöd från den ekonomiska politiken som är expansiv. Mattias, det pratas en hel del om att inflationen här hemma i Sverige är på väg upp. Vad förväntar du att Riksbanken kommer göra framöver? Ja, men det är ju riktigt. För precis som vi pratade om tidigare på den inflationen på den globala nivån, så ser vi att inflationen kommer att öka även i Sverige. Men vår bedömning här är att precis som på den globala arenan så är inflationsuppgången framförallt temporär. Vår bedömning är att inflationen kommer att gå upp för att falla tillbaka under 2022.
Så det är viktigt att Riksbanken fortsätter att understödja den här återhämtningen som vi ser i den svenska ekonomin. Att man fortsätter med en expansiv penningpolitik. Vi bedömer att Riksbanken kommer att låta reporäntan ligga konstant och att man kommer att fortsätta med värdepappersköpen så som man har annonserat det här året. Men för att därefter låta balansräkningen vara oförändrad. Pernilla, stora rörelser på valutamarknaden har vi sett. Vad tror du om kronans framtid? Ja, tittar man på vad som har hänt hittills i år så har ju kronan försvagats både mot euron och mot dollarn. Men faktum är att kronan var den valuta som gick starkast mot dollarn förra året. Och där tror vi inte att det finns så mycket mer att hämta, så att säga, här framöver. Däremot så räknar vi med att kronan stärks mot euron här i takt med att den svenska ekonomin tar fart. Och vi ser att den stärks ner till ungefär 9,80 här mot slutet av året. Mm. Då tycker jag vi har gått igenom det viktigaste, hoppas jag. Om man nu är jättenyfiken att fördjupa sig i den här konjunkturrapporten, var hittar man materialet? Ja, det ska man absolut göra. Och den hittar man på www.swedbank.se/SEO. Det låter bra det. Tack så mycket Mattias och tack till dig Pernilla på telefon för den här sändningen. Och det återstår bara för mig att önska en fortsatt trevlig dag. Hej då!